Hey yo YouTube! Välkommen till en ny video på min kanal. Det har ju kommit en ny sån här osynlighetsgrej. Och i denna matchen lyckas vi vinna med den. Gött snack, lite goa plays och allt det där. Så kolla färdigt på hela videon. Innan vi drar igång, tumma upp videon. Prenumerera på ringklockan. Använd Kevster under Sport Creator. Och glöm inte nu, kolla in Kevster merch. Det finns massa där ute. Det finns till och med under videon nu kanske, tror jag. Vi kör videon nu. Ja, jag fick pissdålig landning. Vill han landa? Ja, jag får landa här typ. Gör det. Fan, det blir en lång summer ändå. Hej, Opkainu! Op. Oh, jävla. Bumlan, hur rullar livet då som summer? Jo, det är bara bra. Bara bra, nice. Ja, akkurat den jävel med båt. Han är helt galen. Tack så mycket, Sweat, Erfan. Fråga om Bumlan kan ha live. Bumlan, kan du hålla live eller? Inte idag tror jag. Inte idag tror hon. Ni får avvakta. Skyman och Wages alltså. Har ni varit inne förut eller med andra konton? Har det gett? Ja, Linus, det bestämmer dina päron. Jävlar, jag smäller dem. Oh, bila sån här lever shotgun. Snyggt jobbat, Miller Wonk. Jag vet, alltså... Propsan. Miller Wonk, vad är brorsan då? Han kommer bara in och subbar, sen sticker han i 30 dagar. Så sen... Ja, jag vet. Jävla sköning. Tar du brorsan på Fortnite nu eller? Va? Tar du brorsan på Fortnite nu eller? Absolut, varje gång. Alltså. Han är sämst. Alltså han sitter bara och kör GTA hela dagarna. Ja, han det är jävla nerd. Så vi kallar han för nerden. Ja. Det är det. Bra. Bra där. Kom nu då, boys. Eller, nej. Kom nu då, Oliver och tjejer. Jesus. Han är... Det där är en bot. Säger du han är propp? Men snälla. Vilka propp som vi möter, eller? Döda dem. Kom nu, Miller. De är jämtare, Miller. Vart? Det är folk. Ja, där. Kul att han inte bara med på dockan. Ja, de här är värdelösa. Det är den här. Han är jättebra. Det där är inga bottar dock. Nej, men de är... Bakom. Dåliga, de här dåliga. Nej, död. Bra. Nej.
Kom nu boys. Eller tjejer, Oliver. Fan. Jag säger alltid boys bumblan. Alltså Miller vet det, men du, fast du har inte kört så mycket Super Games, va? Det är väl andra gången typ. Nej, men det är lugnt. Du vet vad jag menar i alla fall. Du får skälla på mig. Ja. Jag har fan ingen boy. Nej. Oj. Här uppe är de. Det är där. Han var långt bort ner då, är det? Han är död. Rocket League kommer komma mer på Keb på, alltså sen. Gömmer han sig eller dödade han? Jag dödade en. Det är någon med här, Vulrinus. Han rör sig mot. Där är någon. Någon rebootare. Jag vill gå dit eller? Mm. Ja. Ja, sätt den här. Hej! Hej, långt in i vårdstånden. Hej! Oj, är du så ledsen? Vänta lite. Oj, är du så ledsen? Vänta lite. Jag ska bara ta bort babblarna. Oj, det här är en trött tjejstreamen. Mamma skulle göra någonting. Här, kolla här. Kolla nu. Där. Oj, oj, oj. Oj, är du trött? Mamma ska bara fixa sig. Är du så trött? Mamma så bara fixa sig. Sen ska ni åka iväg ju. Jag är på G. Det är min dotter som skriker. Elinor ska fixa sig sen så de åker iväg. Hej! Så. Ja, snäckzonen. Ja, kolla där. Är det Bullybumpa? Är det Bullybumpa, lilla tjejen? Så man kan ta den här bilen. Jag har en bil. Mm. Antingen tillbaks efter 70 sekunder ban från chatten. Handbox, 700 000 sekunder. Vad har du gjort för att bli bannad i 700 000 sekunder? Reload bannade dig för 2 veckor sedan. Du fake donerade. Jävlar, hon var hård då alltså. 700 000 sekunder. Aj, men för fan. Det är vår bounty. Ja. Va? Är du färdig? Ja, kolla, hon sitter jättebra. Ja. Hej då! Hälsar hon från mig. Väntar ni på mig eller cheferna? Vad var fel på bilarna? Jag vet inte. Jag bara jag är live en stund till. Ellen. Åh jävlar, vad händer bumna? Jävlar. Här är folk. Men varför möter ni så dålig eller? Nej, smyky. Nej, skjut inte, vi ska vara smyky. Ja, men vad fan, det var lite för sent. Crackad. Åh, det är drippeldig Cholahejs. Det är en galning som stänger alltså. Ja, det är en jättelåg. Ja, alla är jättelåga där. Jag är död.
Hon är så trött. De hade den här nya... Shark. Spring! Hej, maybe Arian. Jag spelar med tittare på deras födelsedagar. På födelsedagarna spelar jag med tittare. Hon är jätte... Hej, Rubeb. Relle var fan hård, alltså. 700 000 sekunder. Vem vill bli... Hey, kom! Kom upp till mig! Vem är närmst? Kom Oliver, vänta. Vill du Rocket Rider, eller? Okej. Stå still. Och så hoppar du. Okej, vänta. Fan, det var så länge sedan. Okej, igen. Vänta. Hoppa. Woo! De är under dig. Hoppa inte av. Ta dem, Oliver! Han är ett HP. Dumman, sjuk. En där borta också. Död. Nice, Trexie skakar. Snygg jobbat! Hej Pontus! Crackad! Okej, har ni rocket skott? Döda bottarna med mig! Hjälp! Har ni rocket skott? Joll, nej. Nej, jag har inget. Jag har 6 rocket skott. Ja, jag kommer. Kom så rocket rider jag dig igen, brush. Kom. Okej, hoppa. Oj, åker du för högt nu, eller? Ja, sa jag det? Ja, det sa jag säkert, fan. Shit, det är en här. Uff, ägd. Och jag räddar mig själv med bouncer. Det är vi mot 3 stycken, det blir nog vinst. Fan vad du är duktig, Bumlish. Ja, det var inte jag stöda. Nej, men du är duktig nog. Åh jävlar vad han hade superkrafter! Firre, ej! Jag är osynlig nu! Är du? Nej, men jag kan bli. Om ni vill. Det är vi mot en. Du kan döda hans sista med... Nej, vi är osynlighet. Ja, fast man kan inte... Man kan inte döda när man är osynlig dock. Ja, men du kan gå bakom honom. Det kan man. Jag kan... Rövsmör. Ska jag flytta ner det eller? Jävla skethög. Åh jävla, han är ju för fan där borta. Kolla, han har byggt ett hem. Ja, han... Nej, han har just där han trivs. Han är träd! Träd? Var där han? Här borta. Han är bakom oss. Okej, lyssna nu då. Han sitter i busken. Okej, lyssna nu. Vänta på min ulti. Så ska jag smyga in. Okej, och så ska jag smyga in. Dö. 30 sekunder. Han står där. Nej, men nej, nu vet de att vi är här. Bumlan! Nej, vem fan som skjuter på mig? Oliver, inte skjuta nu. Vänta nu. Lilla. Och nu är cracked, inte skjuta nu! 7 sekunder! Han springer för sitt liv. Ja, jag vet. Nu. Nu! Nej! Vänta lite. Vad gör han? Jag gjorde lite fel.
Döda inte han, han är låg som fan. Han är under det. Jag vet, jag ska bara springa efter han. Ja, så han är cracked igen. 6 sekunder, sen kommer jag springa med han. Eller jag måste gå ner nu, jag har inget match för det. Fribillat över hela mappen. Kolla, kolla! Vänta, vänta! Hej! Nej! Nej, skjut inte, skjut inte, skjut inte, skjut inte! Kom igen! Åh, din jävel! Ha! Kom igen! Han har inga mats. Fan vilka svettiga vi mötte. Nu måste jag hoppa vidare.